Habla con él. Eso es partido. Habla con. De WhatsApp. Eso es partido. Pues si es que a la vez una botella he dado al árbitro. Es partido. Mm. Vad händer då? Jag får dricka kaffe. Men en flaska? Flaska. Eller vad var det? Har du mördat någon där va? Jag kunde landat där bak i biten när det var blå. Det är en jävla vass kniv. Man får slå en boll ut upp i taket som håller på att träffa folk hela tiden. Men en flaska som jag slår till med mitt rack, som flaska till flaska slår till. Jag slår racket på en flaska, det är en fucking vattenflaska. Jag vet att det var en glasflaska, så har ni fan inte slått mot racket mot den. Vill du känna på den? Det är en plastflaska. Så. Ja, vi får röra splitter, det gick sönder. Alltså, sorry, men jag Alltså en varning visst, men alltså jag känner inte noll sorry för någonting. Det är slått ett rack. Det är inte disk. Ja, men, som jag har sagt, drack och det är liksom. Det är alltså det släppte som jag inte har gjort. Okej, men det är i alla fall inte frågan. Men det, är så här, det kan inte vara diskning för att du, han slår på sin vattenflaska. Jag slår mot min bänk och träffar en vattenflaska som går sönder. Och det kommer två skärvor där som jag kastade på precis. Jag ska Vart har jag träffat domaren? Herregud, det är fan lika vad ni har kickat ut en på inbordet. Jag satt i nacken på honom och träffade lika hårt. Skämtar du mig? Ja men jag skojar mig, jag har fått mitt rack mot en flaska. Jag har inte träffat honom. Det är ett beteende. Ja, det är en varning. Och därför så är det en varning. Det är det beteende som är inte okej, och då är det en varning såklart. Det är många olika beteenden. What's going on? He had warnings before? A bad luck situation. It's bad luck, of course, he did not do it on purpose. No. The rule is a rule. Yeah, of course. I'm going to shoot. Ja men Rickard, den har du ju ingenting med. Jo lite. Vad har du med dig? Vad har du med dig? Du kommer till mycket plocka. Plocka inte, plocka inte. Vad gör du? Ni ska inte. Vad menar på att det var att han har en viss skada du har? Jag vet inte. Att det var oaktsamt eller... Det var liksom ett slag mot en bur där ingen sitter. Men det var sett. Ingen är. Ni torskar sett. Vi torskar sett, vi har 4-2, tappar 4-6. Tuffa bollar. Och en golden där också, klart man blir. Man är lite irriterad. Alltså, ja, ja, om man säger mitt slag går jag inte. Alltså, jag går för att träffa den här i första hand. Ja. Den andra är också en plastflaska. Så jag har inte ens en tanke på att jag ska kunna mörda Haller som jag nästan gjorde då. Han ligger på sjukhuset nu tror jag. Ja. Nästan förblödde då. Men det är någon regel då liksom att han tycker det blev alltså, en farlig situation eller vadå? Men han reagerade. Eller vad är regeln? Hans första reaktion. Men vad är regeln? Ja, en farlig situation då. Ja. Men den första reaktionen är att han... Han reagerar inte förrän han kommer fram och ser att den har gått sönder. Mm. Så jag vet inte vad han har blivit träffad om. För hans första reaktion är ju bara, oj det gick sönder, ja det här är allvarligt. Och han bara förlorar. För en flaska har gått sönder, det är det töntigaste jag har hört i mitt liv. Det är alltid så.
If you ask Simon, what he thinks. If Kaye is there, anything can happen. Le tocó un pedazo de esto al árbitro. Pero, y no le llegó, le pegó contra hacia allá y botó un pelín para el otro lado. Ja, det är ett jävla drama här alltså. Äpplet. Va? Vad fan är det som händer? Jag är fan fortfarande i chock alltså. Jag är också i chock. Jag la ut på Instagram och det är väldigt många som tycker att det är lite väl... Det är alltså... Jag är en av dem som tycker att det är lite... Lite överdrivet kanske att köra en diskning. Ja, eller hur? Ja, vi får se hur det här lägger sig nu. Eller hemma i husen. Men surt ju. Det är jävligt surt. 4-1, tappa till 4-6. Det är klart man får tappa det lite. Man kan väl få slå sönder något. Sorry, äpplet. Sorry. Vi ses på nästa. Skjut ut mig i Köpenhamn istället. Jag gör det. Lycka till, kompis. Tack så mycket.